Före vi börjar videon ska vi ta en Coca-Cola. Fuck. Helvete. Spillde cola. Nu kommer det här vara helt skakad. Jag häller upp i alla fall. Det blir lite fail. Idag är det fejtan mot Barre Rosa. Tryck in på hans kanal nu. Direkt innan ni ser på min video. Ja, ni kan ju se färdig på min video i alla fall. Men så att ni, för det här resultatet kommer jag spoila nu. Det blev 3 till honom. Ja, det blev ju inte så lyckat för mig. Fan vad det sör den här kolan. Men jag kommer vända den här gången. Jag är fortfarande förkyld, men hoppas det inte märks allt för mycket. Vi har ju 2 silverspelare, men vi spelade ganska bra det här laget. Oj, vi måste sätta på kondition. Och vi har redan ett. Vi spelade ganska bra. Hoppas vi kan få till och vända det här. Let's go. Förra gången så glömde jag väl nämna att... eller vad fan säger jag? Nej, inte förra gången. Barre Rosas kanal kommer som sagt ligga i beskrivningen. Snälla gå in och promenera. Så jävla skön snubbe. Och han har börjat göra jävligt bra kvalitet på hans videos. Han har sjukt bra kvalitet. Han har antagligen 10 gånger bättre dator än mig. Eftersom han... jag hade ju också gjort så bra videos som jag hade som dator. Och på grund av att jag inte har så bra dator så har jag kanske inte ens 100 000 från allting. Jag är så glad över livet. Ja, han hade jävligt bra lag. Förra gången var Martins fett bra för honom. Annars... Och just det, fuck, det här är min första match idag. Helvete. Det där var inte smart gjort av mig att gå in i min första match idag. Ja, vi får göra en YOLO, drick lite cola och sen så ska vi gå in i matchen. Vi har bra frisparksläge här med Podolski som kan skjuta. Nej, jag visste att han skulle göra så. Han gör 1-0. Nej, oh my god, vi tar bollen. Han kan inte göra 1-0. Han är skitnära att göra 1-0. Shit. Jag hade velat säga att första matchen var jämn. Men han hade mycket mer av matchen än vad jag hade. Och han var värd att vinna. Jag fick ett bullshit mål också. Men hoppas jag kan få ett mål här i alla fall. Det här kommer gå dåligt. Nej. Åh, vilken räddning. Och nej. Inte friläge. Bort. Bra. Dåligt av honom. Eller har dålig touch av Martins. Jag tror inte det var Barres fel. Precis. Och fram till Royce som lägger in bollen. Yes, vi har 1-0 mot Barre Rosa. Royce gör målet. Inte på Podolski, våran fitnessspelare. Men Royce gör mål. Nu är vi 1 mål från våran utjämning. Ja, det känns skönt. Han lämnar den. Alltså, Piqué har inte varit bra för honom. Men han är sjukt bra på att försvara. Ja, jag måste spela jävligt bra nu. Skjut honom i kross. Nej, vad nära. Jag behöver 1 mål bara. Det är sjukt nervöst nu. Kom igen nu, Royce. In med bollen. Nej. Nej, vad trist. Fan. Nej, att det ska behöva bli så här. Och vi tar bollen. Bort med bollen. Bort. Åh, min tabbe i försvaret. Jag fixar det. Så jävla skönt. Bort med bollen bara nu. Bort, bra. Fram till Podolski. Vad nära att jag fick fram den där. Det är halvlek. Vi ska kolla på statsen. Matchfakta. Jag har 5 skott, han har 4. Han har 1 skott på mål, jag har 3. Han har mer bollinnehav. Nu kör vi. 1 mål behövs. 1 mål behövs. Nej, han har ett jättebra läge. Han har ett jättebra läge att lägga in bollen till Martins. Så gör mål. Ja, på grund av min tabbe. Han gör mål. Fan. Vad orättvist. Kolla på det jävla. Fan vad tråkigt. Så jävla tråkigt. Ja, nu behöver vi göra 2 mål igen. Vilket jag inte kommer kunna göra. Så det var ju rolig match det här. Jag försökte hålla ihop bra i försvaret. Det gjorde jag inte. Kom igen nu. Kom igen nu Podolski. Där ska du vara den. Kom igen nu Podolski. Han är så långsam. Hur kan man ha 87 pace och springa lika snabbt som Mertesacker? Nej, fan. Alltså, Så jävla trist. Snälla. Toni Kroos, snälla. Nej, fan. Och Aubameyang, kom igen och skjut. Nej, skojar du. Ja, 2-2.
vi kan ändå inte vinna den här matchen. Jag behöver göra 2 mål för att bli vidare, så ja. Men det var roligt att få ett mål. Ja, ska jag få rött också? Nu kan jag inte sälja Toni Kroos, för jag behöver spela en jävla match med han sen. Det är så jävla fucked up alltihopa. Fan, det är så Fan. Han ska vara GG-bror. Vad var det som var GG med den här matchen? Vad var det som gjorde så att det blev en good game? När jag fucking förlorar på det här jävla viset. Eller jag förlorar inte, det blev 2-2. Men fan alltså, jag orkar inte. Hur jävla jämnt det var. Jag hade till och med lite mer skott på mål. Det var ganska mycket utanför, men alltså, vad fan. Snälla hörni, ta och prenumerera på Barabosas kanal. Han behöver det verkligen. Han är en sjukt liten youtuber. Han har inga prenumeranter. Alla hatar honom. Han är utfryst från FIFA-communityt. Gå in och prenumerera på Barre. Han behöver verkligen. Jag tänker lämna det här fatal med klass. Jag kommer discarda Podolski. Så, hej då. Jag diskar inte på dagsgrupp. Om något så behöver jag ju coins nu efter. Fan.